I let it fall, my heart. But as it fell, you rose to claim it. It was tough, and I was over. Until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you'd say, they were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain. Watch it pour as I touch your face. Set fire to the rain. Varsågod, Alexander. George, du har en helt fantastisk röst. Klockren. Men jag tycker inte det här var ett smart låtval av dig. Jag hade hellre sett dig göra en indie-låt och du kunde gjort den här rösten riktigt rättvisa. För Set fire to the rain för mig är en låt som kräver en riktigt stor röst, speciellt när du kommer till refrängen. Och jag tror att du faktiskt lever farligt med den hårda konkurrensen du har ikväll, om jag ska vara ärlig. Jag håller inte med Alexander. Jag tycker att du gjorde den här låten riktigt bra. Och din ton är sänd från himlen. Du har en änglalik röst. Men jag eftersträvar ändå lite mer självförtroende. Du har jobbat på det, men lite mer. Jag är beredd att hålla med Laila här också. Låtvalet är jättebra. Fight to the rain, du gör en, alltså man, du får fram dina kvaliteter i rösten. Du ser lite strykrädd ut sådär, men det kanske man kan göra. Det finns folk säkert som skulle ge bort sina lår för att ha sin där röst. Det är helt, den är helt gudabegåvad. Men sen gäller det också att du liksom har ett scenspråk rent från ansiktet. Du ser lite så där rädd ut som jag sa innan. Får du bara bort det, vännen, så tror jag att det kan gå riktigt långt. Tack så jättemycket. Tack.